Hej allihopa och välkomna ska ni vara till julvideo del 24. Sista delen och idag är det julafton. Yes. Ja. Då kör vi sista luckan idag då. 24 luckan idag. Ja, det är otroligt. Ja, då kör vi. Yes. Idag var det en skridsko. Yes. Så är det. Mm. Så är det. Nu är alla luckor öppna. Nu finns det inga luckor kvar. Så är det. Titta. Inga luckor kvar. Nej. Nu är alla luckor öppnade. Nu är det julafton. Ja, fort det har gått nu. Nu är alla julvideor slut. Så är det. Då får jag önska er en riktigt god jul och gott nytt år. Så ses vi i nästa video. Och glöm inte att prenumerera och kommentera. Ge mig en tumme upp som finns det andra video. Ha det bra. Hej då. Och god jul och gott nytt år. Hej då.